Du och jag, har vi träffats förut? Varför får du tro det? Släppa honom? Jag vet inte på vilka grunder jag skulle kunna hålla honom. Då får vi sätta span på honom. Tyvärr är alla upptagna. Hej Peter. Hur kom du in här? Jag pratade med en gammal vän. Ja, där satt ni och slukade allt som Löfven kläckte ur sig. Jag har granskat de här domarna. Claes Löfven kan ju mycket väl ha stått utanför bildkant. Vera, eller hur? Peters dotter. Ska du hem? Jag kan skjutsa dig. Jag ska åt samma håll. Samma dag som Mikael Ström försvann från sitt jobb föll en av domarna mot Claes Löfven. Flickan i Österbymo. Det här är inte bara en glänta i skogen. Det är en grav. Vi har hittat kopplingen mellan Mikael Ström och Löfven-morden. Har du skickat hotbrev till Björn Stenius? Du får ta semester. Nu! Hej! Hej! Förlåt, jag trodde du skulle komma senare. Eddie, Farbror. det var lite trafik från Linköping. Ah, jag ville komma tidigare så jag hann rasta hunden. Då så, ska vi. Ja, visst. Vad kallt vi har fått. Ja, fy. Det såg väl lite annorlunda ut 88, men det har faktiskt inte hänt så mycket med gården. Vi brukar vara 16 år. Ja, det stämmer. Pappan och syskonen var borta så vi verkar vara ensamma hemma.
Hon skulle egentligen ha träffat sin pojkvän. Hon dök aldrig upp. Enligt honom så hade de bråkat dagen innan så han reagerade inte något särskilt på det. En tankbil var nere vid stallen och fyllde på oljan i värmepannan kvällen då Viveka försvann, men föraren såg ingenting mer än att det lyste ett fönster. Ja, Eva Jäger, enda grannen. Hon var utomlands när det hände. Det finns en busshållplats där nere. Intressant att du tar upp just det. Bussen passerade 6 gånger dagen som Viveka försvann, men stannade aldrig vid den här eller de närliggande hållplatserna. Men vi hittade faktiskt något. Här. Mitt på busshållplatsen stod Vivekas stövlar. Det var kallt både på dagen och på natten när Viveka försvann. Hon skulle aldrig ha klivit ur stövlarna och gått härifrån barfota. Jag tror att mördaren ställde hennes stövlar här för att han ville poängtera det uppenbara. Att de försvunnit och aldrig skulle hittas. Ja, precis. Ja, som ni vet så har vi varit tvungna att avskriva vår tidigare gärningsman, Gebri. Han har ett alibi som är fullständigt vattentätt. Så vi är tillbaka på ruta 1 nu. Förlåt, men vi har ju en person. Ja, du menar lantmätaren som inte har något motiv eller någon koppling till Eklund. Sluta trakassera honom nu. Vi blev tvungna att ta ett omtag. Vi börjar gå igenom Eklunds bakgrund igen. Vittnesmål. Så tar vi en runda dörrknackning till. Den kan Jorma och Kajsa ta. Ni andra, ni hittar er arbetsfördelning i mailboxen. Okej, kom igen nu gubbar. Var det något som var oklart? Vi har kopplat Ström till ett av Löfvenmorden. Vi kan inte knacka dörr. Släpp det där, sa jag. Lycka till med dörrknackningen. Stick. Stäng dörren efter dig. Jag fattar inte varför de inte kan erkänna att de har fel angående Löfven. Så Ström kommer ju dra. Det är från Peter. Han sitter utanför Ströms hus. Och Barbro i Östergötland. Jorma. Jag ska ändå sluta. Det är helt vansinnigt här. Ja, håller ni inte med? Jo. Sätt dig, Stefan, snälla. Den där Peter Wendel.
Vi kan inte sitta passiva medan han saboterar mina mordutredningar. Vi måste sätta stopp för det här en gång för alla. Ja, men Wendel borde inte vara något problem längre. Han har tvingats att ta semester. Frågan är om det räcker. Media gräver ju i allt som har med Löfven att göra. De är helt galna. Jag kan knappt ha telefonen igång utan att det ringer någon jävla idiot och ställer frågor. Stefan, kan du ta det lite lugnt så kan vi prata om det istället? Ja. Så här, det vi måste göra nu det är att ta tillbaks initiativet. Toppen, men hur gör vi det då? Marcus har ju en idé. Ja, vi ska gå igenom alla Claes Löfvens gamla förhör. Där ska vi se om vi hittar någon som helst indikation på att han kan ha haft en medhjälpare med sig. Lars-Åke Wall. Bra. Jag ska se till att vi får hit utskrifter av förhör. Kanon, då tar vi en kaffe nu så fortsätter vi när utskrifterna har kommit hit. Ja. Jag ska bara hem. Jag måste berätta något. Kan vi ta det lite senare, gumman? Jag ringer senare. Okej. Hej. Vad är ni här? Jag tänkte gräva vidare på Ström. Se om vi kan stärka kopplingen till flickan i Österbymo. Vi är tema om det här. Nope. Vad vet vi om Mikael Ström? Ja, ingenting, han är ostraffad. Vilka kan vi prata med? Enligt hans förra chef som Barbro har pratat med så höll han sig mest för sig själv. Släktingar? Den enda släktingen som vi hittat är en faster.
Jag hade gärna åkt och pratat med henne, men... Men jag kan stanna här. Bra. Ja, det tar inte lång tid. Ja, var bor den här fasten någonstans då? Adlens demensboende. Demensboende? Ja. Ja, men det låter ju väldigt lovande. Så det här är första gången du är ute själv alltså? Ja, jag är lite mer administrativt lagd kan man säga. Det är viktigt det med. Du, jag skulle behöva prata med den här kvinnan som bodde granne med Hellbergs. Eva Jäger är tyvärr död. Hon dog 3 år efter Viveka försvann. Cancer. Vi kollade huset och pratade med henne flera gånger, men det gav ingenting. När Claes Levén tog på sig mordet blev jag faktiskt glad. Jag tänkte att äntligen det här skulle klaras upp. Men sen kunde han ju inte visa vad han gjort av Vivekas kropp, och han hade varit enda fakta helt om bakfoten. Jag insåg väl då att vi aldrig lär få veta vad som hände Viveka. Vad tror du hände med henne då? Jag tror att hon blev mördad av någon som hade god lokalkännedom. Möjligen kände han Viveka eller visste vem hon var här i byn. Med koppling hit till Österbymo? Ja. Det är vad jag tror. Där har du Jonas. Han som var tillsammans med Viveka när hon försvann. Han blev aldrig helt kvitt misstankarna från folket i byn. Nu när domarna mot Claes Levén börjat luckras upp hade tagit en fart. Jag skulle behöva prata med honom. Ja. Ja. Jag skulle vilja åka ut dit en sista gång. Ta en titt. Det låter bra. Ursäkta mig. Skulle jag kunna få fråga dig en sak? Förlåt, men jag skulle vilja visa dig något. Jag kommer från polisen. Vad vill du? Jag skulle vilja visa dig ett foto. Det gäller Viveka. Förlåt. Administrativt lagt, sa du. Ja. Jonas, vad är det? Hej. Hej. Vi kommer från polisen. Kan vi få komma in en stund? Ja, vi skulle prata med Gunvor Ström. Hon bor väl här? Alltså, Gunvor är nästan 90 år. Hon har långt framskriden Alzheimer. Jag måste prata med hennes gode man först. Ja, förstår. Men är det okej om vi väntar här inne medan du... Ja. Tack. Ni kan gå in där till höger. Ja, tack. Ni får vara tysta.
Temo är arg. Han vill att jag och Jorma kommer in. Peter. Österbymo. Hur går det uppe i Stockholm annars med den där Kalla fallgruppen menar jag? Jo, det är bra. Den där Peter Wendel, han har jag nog läst om, tror jag. Man kan inte han lite prillig? Jo, men då är ni ju gott sällskap. Vad var det han sa, han som körde tankbilen sa? Att det lyste i ett fönster. Vilket fönster? Va? Vilket fönster? Det säger han inte. Märkligt ändå. Vad sa han mer exakt då? Vänta. Jag såg att det lyste i ett av fönstren på gården när jag parkerade vid oljeröran. Ja du. Vad dumt att de aldrig ställde någon följdfråga när du säger det. Kom. Hur lång är en sån där tankbil? Ja, inte vet jag. 8-10 meter. Kände chauffören Hellbergs? Nej, han körde en annan runda vanligtvis. Lyft med dig. Va? Lyft med så högt du kan och så tar du tag i knäna. Kom. Akta ryggen. Yrkele. Är det bra? Ja. Nu kan du släppa det. Släpp det. Om du aldrig hade varit här förut, vilket hus skulle du säga att det här stallet tillhörde då? Även högt upp i en lastbilshytt skulle jag säga att det är det där. Nej. Eva Jäger var utomlands, det är bekräftat. Han lastbilschauffören sa något om någon gran också, vet jag. Det är bara lövträd som vetter mot Jägers hus. Det stämmer inte alls. När såg man ner den här då? Vad är det här för slags träd? Gran.
Virtanen? Ja, precis. Jorma Virtanen, mäklarhuset. Ja. Vi sågs på visningen, eller hur? Ja, vad roligt. Och hur mycket vill ni lägga då? Okej. Ja, jag tror att säljaren vill ha lite mer än så. Nej, men det är inga problem. Jag kan framföra det budet. Så. Ja. Du, har du en mailadress, Mailen? Toppen. Du, kan du dra den en gång till bara? Härligt. Och det var 5,5 vi sa. 5,225, okej. Ja. Aha. Ja, absolut. Ja, jag håller med. Ja. Men du, vi gör så här att jag pratar med säljaren och så återkommer jag till dig så fort jag vet något mer. Okej. Ja, tack. Hej. Här. Ett vittnesförhör där Claes Löfven berättar att han slog följe med en man. Det var innan mordet begicks. Det är ju fantastiskt. Men jag har ingen som helst minne av de uppgifterna. Nej, vänta. Det här måste ha hamnat fel. Vadå fel? Det här är ju ett förhör från ett av de andra fallen. Det här är ju bara papper. Ja. Vi vet ju alla att Löfven är skyldig. Eller hur? Ja, men vi vill väl inte riskera att en mördare går fri. Nu lägger jag det här i rätt hög, så tiger vi om det. Förresten spelar det väl ingen roll om Löfven är skyldig eller inte. Sånt strunt. Det viktiga är att han inte kommer ut. Då är vi ju helt bortgjorda. Hej. Hej. Något du ville? Jag är klar med genomgången av nya lagförslaget. Jättefint, tack. Vi är säkert klara här om inte allt för länge. Ja, okej. Ja. Jag kan lägga det här så länge. Ja. Vänta. Ja, var var vi nu någonstans? Det nya vittnet där som... Hur gör vi med det? Ja. Du, de har haft fel hela tiden. Stackars Eddie som han har kämpat. Och så kommer jag ner och har tur bara sådär. Ja, men jag såg att han var riktigt imponerad. Eddie. Ja, hur som helst, jag tog det på oljebilen. Barbro, vadå oljebil? Chauffören sa att det lyste ett fönster. Men inte hos Hellbergs utan hos grannens. Men hon var bortrest.
Så huset stod tomt. Så Ström måste jag ha haft. Här kan du inte sitta. Kom in på en kopp kaffe istället. Ja. Ser det som hemma. Hur går det för er? Varför valde du just mig? Och min kniv, hur känner du till den? Jag vill ha lite socker. Vi vet att det är Viveka Hellberg som ligger begravd i gläntan. Jag förstår inte vad du pratar om. Österbymo. Aldrig hört talas. Har du inte? Nej. Hur kommer det sig då att den här hänger på väggen hos din faster? Min stackars faster, hon har varit sjuk i Alzheimer så länge så... När hon var friskare åkte hon runt halva Sverige och målade sin hötorgskonst. Vilket sammanträffande ändå. Ja, absolut. Synd att jag inte kan fråga henne. Hon hade säkert kunnat klara ut det här. Det vill jag inte på. Den här tavlan är målad 1968. 68, då var du 15 år. Och bodde hemma hos din faster. Får man gissa att ni tillbringar de där somrarna i Eva Jägers hus som hon hyrde ut? Du kan ju alltid fråga faster. Mikael. Jag vet vad du håller på med. Gör det? Du vill ha tillbaka ditt mord. Löfven tog det ifrån dig. Vad de anhöriga och media en förklaring på varför Viveka försvann. Alla blev tysta. Det var ingen som undrade någonting här längre. Du tappar greppet om henne. Det är därför du behöver mig. För att bevisa att Löfven ljuger. Så att du kan äga henne igen. Åh, herregud. Va? Jag glömde kakorna. Jag får verkligen be om ursäkt. Det här är ju bara papper. Vi vet ju alla att Löfven är skyldig. Vi vill väl inte riskera att en mördare går ensam. Vad håller du på med? Vad håller du själv på med? Det kan ju knacka innan du kommer in. Vad var det där? Vadå? Jag pratar i telefon. Med? Vad är det? Ett förhör eller? Vem var du pratade med? Jag pratar med min gynekolog. Vill du ha hans nummer? Du kanske vill ringa honom? Det här börjar likna trakasserier, Marcus.
ska behöva låna toaletten, det är okej. Nej. Jag tror ändå vi är klara här. Du var i Österbymo sommaren 68. 20 år senare bestämmer du för att åka förbi det där sommarhuset igen. Och då får du syn på henne. Varför just Viveka? Jag har inte tid att umgås längre. Tack så mycket. Förlåt. Hörru. Nu är det fan då. Förlåt. Jag tappade min stressboll. Jag fick av min dotter. Det gör det. Vad fan sa du nu? Förlåt, jag har googlat dig. Jag behöver ta det här samtalet. Är vi klara? Lena Wallberg. Har du haft en patient som heter Mikael Ström? Peter, jag kommer inte att ha det här samtalet med dig. Nej, svara nu. Mikael Ström. Har du eller har du inte haft en patient med det namnet? Han verkar inte fan veta allting om mig. Han är väldigt ivrig på att läsa det som du har skrivit också. Vet du vad? Du måste sluta upp och hålla på med det här. Du mår inte bra och jag har inte tid. Och jag måste gå nu. Hej. Hallå? Jag skulle behöva hjälp med en adress. Hej, kom in. Vad var det? Var har ni hållit hus? En kvällstidning har precis lagt upp en film på er kollega Barbro Svensson och hon springer runt och skallar folk medvetslösa. Och som jag förstår det rätt så sitter Peter Wendel utanför Ströms hus. Och vad har ni haft för er? Ja, hej, det är jag. Du, skicka en bil ut till han lantmätarens hus. Ja, få bort Peter Wendel. Så snabbt som möjligt. Ja, tack. Ja, det var inte mer. Hej då. Hejsan. Är du som är Peter Wendel? Ja, det är jag. Ja. Hej. Jag har fått samtal här från området om att du skulle störa omgivningen. Nej, alltså jag jobbar där. Ni får åka härifrån. Det kommer bli så att du kommer behöva följa med oss härifrån. Nej, alltså, vi kommer att lösa det. Vi kommer att skjutsa dig. Vi löser ingenting. Ni åker härifrån och jag fortsätter. Du. Vad fan håller ni på? Sluta med det där! Vad fan! Så, lugn. Så, ja. Följ med oss. Varsågod, sitt.
Blåfält. Ja, hej, jag heter Ann-Marie Wendel. Jag har någonting som jag tror att du vill höra. En inspelning. Vill du berätta lite mer vad det handlar om? Smsa tid och plats. Hallå?